I januari månad år 1903, ett gäng med kungsens busar på marsch man kunde se. Men påvan ute fick gamma med löken och med sne, och de var sura för de aldrig fick jag med. Ja, det var klapparna från leken, det var klammar med kultör, det var klapparna som var på ett hur helvetes humör. Så med knogen och med bågar och med blodet rött och hett, kitt i tegel vacken för att pipa rätt. Christer Nordin, lagkaptenen. Nummer 3, Carl Corneliusson alltså. Nummer 5, Mikael Brundin. Nummer 6, Thomas Gustafsson, träffade ni nyss. Nummer 7, Nebojša Novaković. Nummer 8, Daniel Tjärnström. Nummer 11, mycket intressant, Andreas Andersson. 14, Thomas Lagerlöf. 16, Mike Kjölö, norrmannen. Och 17, rutinerade Pontus Kåmark. AIK spelar sin vanliga 4-2-uppställning med, som de kallar, en liten diamant på mitten med nummer 2, Christer Nordin, som defensiv balansspelare. Och som vi hörde då, nummer 3, Kalle Corneliusson, lite till höger på mitten och med uppgift att löpa mycket djupled tillsammans med Daniel Tjärnström, nummer 8. En del förändringar i AIKs uppställning sedan senast. 4 nya spelare in. 5 grekiska landslagsmän finns i den här uppställningen. Där ni har nummer 1, Atmatsidis, den grekiska landslagsmålvakten. Nummer 23, Lakis. 2, Dellas. 3, Petrich. 17, Kasapis. På mittfältet 14, Sikos lite bakom. Nummer 6, Marcos. 8, Savevski. Och speluppläggare nummer 10, Siric. Längst fram, Maradenis. Och den snabbe, farlige Nikolaidis. Och som sagt, en härlig inramning till den här matchen. Hoppas att matchen lever upp till alla förväntningar. Då blir det en kanonmatch. Cirka 500-600 greker finns här, men de syns och hörs just nu inte särskilt mycket när AIK, hemmalaget, hälsas välkomna av sin trogna publik. Det är ofta stor publik, som ni vet, numera på Råsunda. Men ikväll är det dubbelt så mycket som det brukar vara. Ja, det är riktig landskampsstämning här, riktig kvalstämning för landskampsfotboll också. Det är härligt att kunna se det här i klubblagsfotboll också. En mycket härlig inramning, och vi hoppas naturligtvis att det ska bli en jättefest här ikväll. Du känner ju till hur spelarna reagerar på såna här matcher efter din tid som förbundskapten. Faran är att de vill för mycket. Ja, det är den stora risken, att man är så tänd och vill visa här. Och 0-0 borta gör ju att AIK måste vinna här hemma. Och risken är kanske att man vill anfalla lite för mycket och ta lite stora risker. Men jag tror att Stuart Baxter har inpräntat tålamod i det här gänget. Och som sagt, försöka få det att likna en allsvensk match. Här ställer de upp för fotografering inför matchen. Medan grekerna värmer upp i bakgrunden, grekerna i helt grått mer eller mindre. De vill också ta ett lagfoto innan matchen startar. Domare, domartrion ser ni där, den är från Italien. Huvuddomare Cesare Graziano. Di Mauro Sappia är assisterande domare. Och ett rökmoln sveper in ifrån AIK-läktaren över planen, där man ju mötte laget med röda lysande facklor. La persona de Pedro Pique dice algo, se viene con poli mitad diafora. Alex Cataferis 12 cabecilla ahora mire el gol. Y Vaya είναι κίνδυνος για την ΑΕΚ, Ματζίδης κάνει μια εκπληκτική επέμβαση στο 1 λεπτό. Άλλωστε ήταν παίκτης επιλογή του Νταγκλής. Και τώρα γύρισε η Σουηδία. Η παλιά στην πλάτη της άμυνας των Σουηδών. Ο Άσπερ θα μπερδευτεί με τον Σιόλο. Εδώ ο Ματίας Άσπερ. Στις θεσινές προσκλήσεις του Ομοσπονδιακού Τεχνικού της Σουηδίας. Το μισό τέταρτο δεν είναι μέσα. Ο Σαδεύσκι θέλει να περάσει παραπάνω από τον Άσπερ. Έξυπνη σκέψη. Ο Τσίριτς που περνάει. Πάλι ο Τράκαν Τσίριτς. Ρακέται όρθιος. Η παλιά μέσα στην περιοχή προλαβαίνει. Ο Σιόλο ήταν αυτός. Το ψαράκι Μάρκος. Μαλαδένης, κεφαλιά πάνω από τα βοκάλια του Άσπερ.
Σάπης Μαλαδένης. Μαλαδένης Νικολαίδης, Τσίριτς, Μαλαδένης, πολύ ωραία, έκανε το κοντρόλ, αλλά δεν μπόρεσε να κατεβάσει την παρά το τριά τους. Κασάπης, Μαλαδένης. Μαλαδένης, Νικολαίδης. Το σούτ του Νικολαίδη, καλό πάνω στον Άσπερ. Κασάπης. Βαλάτε του Κασάπη είναι για τους Αβεύσκι, προλαβαίνουν λίγο οι Σουηδοί, Αβεύσκι. Τσίριτς, πολύ ωραία, αλλάξαν την μπάλα. Νικολαίδης γύρισε, το σούτ διώχνει ο Άσπερ. Η φάση δεν έχει τελειώσει, ο Νικολαίδης υπόθηκε και τελικά παίρνει κόρνερ. Εύκολα. Νικολαίδης που μονομαχεί με τον Μπρουντίν και θα πάρει την μπάλα. Υπάρχει και ο Μαλαδένης δίπλα του. Ο Νικολαίδης πετάει την μπάλα, θα σουτάρει πάνω στον Άσπερ ο Μαλαδένης. Αυτή είναι η μεγαλύτερη ευκαιρία της ΑΕΚ, στο 41. Ο Τσίριτς για τον Κασάπη. Κασάπης, Σαβεύσκι και πάλι Κασάπης. Κασάπης που κρατιέται, δίνει πίσω για τον Τσίριτς, το σούτ του Τσίριτς ψηλά. Προσπάθησε και κρατήθηκε ο Τσίριτς. Τσίριτς περνάει και την πάρα πολύ ωραία. Μάρκος. Μάρκος κάνει και το σούτ χαμηλά, ο Άσπερ θα... Ja, nu spelar då AIK med en klar, som de kallar det, diamant på mittfältet med Christer Nyrin längst bak och Nebosha längst fram i spetsen där. Och så Daniel Tjernström till vänster och Thomas Lagerlöf till höger. Lagerlöf där, bra nickat, och där fullföljer Andreas sin löpning bra. Och den här Dellas löser det också förstås. Ja, det är oerhört dramatiskt. Sådär ja. AIK får ihop en 4-5 passningar och bra sådana. Novakovic. Ja då. Yeah. 1-0 till AIK. Suveränt. Nebojša Novaković. Och jag undrar jag vad målvakten tänkte på. Han bara stod och tittade på. Ja, han blev helt överraskad över att Nebojša sköt där. Och det var naturligtvis ett jättefint beslut av Nebojša. En snabb AIK-kontring och ett otroligt lyckat byte av Stuart Baxter, får jag väl säga. Ja. Den positionen tyckte Novakovic om. Och som en blixt från klar himmel, AIK får ihop 5-6 passningar för första gången i matchen. Och så skickar han in bollen i mål. 1-0 till AIK. Och nu gäller det. Nu gäller det att stå emot när Aikaten kommer. Men det här kan ju, som sagt var, förändra hela matchbilden. Ja, vi ser här när Nebojša då ett väldigt fint vänsterskott i hörnan hos målvakten då. Men han blev lite överraskad. Målvakten hade nog väntat sig att Nebojša skulle spela bollen till någon av AIK-spelarna som kom på sidorna. Oj, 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 oj. 12 minuter in i den andra halvleken. AIK tar ledningen. Ska de klara av det? Ska de verkligen klara av det? Det är 35. Knappt 35 tunga minuter kvar. Titta här. Maladeni. 30 sekunder. 30 sekunder och där är Dellas fri. Bra frispark. Titta. Brundin i vägen. Det var viktigt. Ola Andersson spelar bra. Det är klart. Tjernström. Nej. Skänker bort bollen igen. Och ger grekerna en sista möjlighet. 15 sekunder. Upp mot Dellas med bollen igen. Nordin kommer inte åt. Se upp nu. Nikolaidis, Dellas! Det var sista chansen. Det var sista chansen i alla fall. Nebojša Novaković gjorde mål i 12:e minuten av andra halvlek. I ett anfall som föregicks av 5-6 AIK-passningar. Och det har inte skett varken förr eller senare i matchen. Att AIK har fått ihop så många passningar idag. Men när de fick det så gjorde de matchens avgörande mål. AIK till Champions League! Ja, ni kan höra stämningen på Råsunda här nu. Det är fantastiskt. Nu kan Stuart Baxter och hans AIK se fram emot att få möta de stora lagen i Europa. Äntligen, efter IFK Göteborgs framgångar, så har vi ett lag ute bland de riktigt stora elefanterna i fotbolls-Europa igen. Och det är AIK. Grattis! Nu rullar miljonerna in. Ja, det ska bli härligt. Jag ska åka till Monte Carlo imorgon och vara med på en stor UEFA-gala. Och i samband med den så är lottningen då inför Champions League. Va? Det ska vara kul att vara svensk där nere och få se var vår svenska representant hamnar någonstans.
Stuart Baxter. Stuart, du var hyllad redan nere i Aten, men du gör ett byte. Mattias som kommer in och så avgör Nebojsa. Ja, jag tycker första halvlek vi passar bollen bedrövligt. Det är som slow med att vi kan. Vi måste vinna matchen, så vi satsar på Nebojsa och bollen som offensiv mittfältare. Gå över till nästan tre rena forwards. Under deras omställningperiod när de visste inte vad vi gör, då gör vi mål. Och då är det bara Elva Krieger i svarta tröja som tar hem segern. Är du nöjd med spelet i andra halvlek annars? Vi slog dem 1-0. Deras tränare sa att det inte alltid är det bästa laget som vinner. Men var jag kommer ifrån, de som går segrande, de är värdiga vinnare. Det går inte att göra mål på AIK. Mattias Asperg och hans stolpar och ribba. Inte om de sjunger bollen i luften som de gjorde till slutet i alla fall. Tycker du grekerna var jobbiga annars? Mycket jobbiga på grund av de äger bollen mycket mer än vi är vana vid. Så det är frustrerande, samtidigt som vårt eget spel var inte den kvaliteten det ska vara. Men i andra halvlek vi fick lite bättre styr på vårt passningsspel. Och det gjorde dem lite mer frustrerade. Sen efter målet, då tror jag inte de kom åt oss. Har du haft den här känslan hela tiden, Stuart? Ja, men inte på en fotbollsplan. En sista fråga, hur känns det att stå vid sidan av så här i 90 minuter? Lite jobbigt, faktiskt. Gratulerar, Stuart. Tack så mycket, tack. Som håller nollan, jämnt och ständigt. Ja, Mattias, det går inte att göra mål på dig. Nej, det ser inte ut om tillfället. Tackar du dina stolpar efter matcherna? Alltid, det är min bästa vänner. Vad säger du om försvarsspelet annars idag? Det var helt suveränt, vi släppte inte till speciellt mycket. Det var något läge i första halvlek, men sen andra var det solklart. Måste vara grymt för dig att se ett lag anfalla så här, det är inte det vana vid. Ja, det är sant, det är för jävla bra. Nebojsa Novaković, 35 år, vad säger man? Han är helt underbart. Som jävla snyggt mål man gör. Och tränare Stuart Baxter. Ja, en mycket bra tränare. En av de bästa jag haft. Vad är det ni vinner på mer idag? Lagstyrkan. Det har bra lag och väldigt bra kamratskap. Känns det på något vis verkligt just nu? Nej, det tycker jag inte. Jag tycker det känns bara underbart. Grattis Mattias. Tackar. Ja, supernollan kallas han och det är ett positivt omdöme i det här fallet. Ja, det är ju den viktigaste biten här i fotboll att ha ett bra försvarsspel, en bra försvarsorganisation och inte minst då en duktig målvakt, för att det kan man bygga vidare på sen och det kan AIK faktiskt komma ganska långt i Champions League också. Även om grekerna som sagt var det spelmässigt bättre laget idag så skapade de inte speciellt många riktigt vassa chanser ändå. Och den enda chans som betydde mål det var när Novaković klippte till mycket överraskande från långt håll. Nebojsa, det ser ut som du blir kvar i AIK. Ja, vi får se. Allt är öppet. Det är svårt att bli av med dig. Men jag hoppas att det blir AIK i fortsättning. Berätta gärna om målet. Men jag kommer inte ihåg. Jag fick en boll från Tjernström. De backade lite bakåt. Då jag fick ytor att kliva fram. Och bara skjuta om målvakten var chanslös kanske. Det var bra skott. Här kommer målet, Nebo. Vi tittar på det. Berätta gärna själv. Ja. Den är Christian Nordin. Passat till Tjernström. Där fick jag bollen. Och de backade. Han kliv fram. Bra skott med vänster lite utsida. Och det är skönt att göra mål. Det var tänkt att det skulle bli en ytterskruv där. Ja, lite grann kanske. Men det... Hur kändes det när slutsignalen gick just här? Men, så hur känns det att vi kommer att spela i Champions League? Det är... Varje spelare som strävar att spela. Och det är vi med stora lag i Europa. Det är skönt att fortsätta spela i AIK. Finns det större kvällar för dig, Nebo, än den här på Råsunda då? Nej, inte. Men kanske mot Manchester eller Barcelona om 20 dagar. Kan bli intressanta matcher där. Ja, visst. Grattis, Nebo. Tack.